Jag heter Emma Rask och spelar vänstersexa i HC Tempör och i Svenska handbollslandslaget. Lucin Wave Mirage. Det är skon som jag för tillfället har valt att spela i. Eftersom min spelstil i princip handlar om att springa så fort som möjligt och hoppa så högt som möjligt, så tycker jag att den här är perfekt eftersom det är en av deras lättaste skor. Häng med mig att testa 3 par skor från Mizuno. Läs hela testet på Handelskanalen.